Vad gör du? Hallå, jag ligger och kollar på lite julvideor här. Vad gör du? Åh, är det gröt? Vad gott. Åh, vad gott. Risgrynsgröt, är ju favoriten. Mm. Och ni kommer ihåg man fick det i skolan man yngre. Med så saftsås. Satan vad gott det kunde vara ibland, man inte ville ha maten. Nu ska vi äta. Mm. Vad fan var det? Vad fan var det? Har du... Är det silikans här? Ja men för fan. Vad kul. Jag måste vara 15, är det starkaste. Och jag försöker visa mig 12. Ja. Must. Åh fy fan. Det var inte gott. Tack för gröten i alla fall. Jag trodde det skulle vara mandel eller någonting, men inte fan. Nej, det var säkert. Och tack för alla som tittade. Smakar för jävligt.